Han gömde sig liksom bakom här, så de måste ha skjutit därifrån. Vart tror du? Ah, där. Jag tar och lootar lite nu. Håller du koll lite? Ja. Är du som kommer? Ja, det är jag. Uff. Jävlar. Kissa ner mig. Nej, där. Jag ser den. Ja, jag ser den också. Vi tar den. Nej, jag har ingen bomb. Ser han? Nej, jag springer till vänster. Han sprang till vänster. Jag fick han. Lotar du honom så lotar jag den här. Nej, hans kompis kommer. Vart då? Precis från samma riktning. Han försöker reviva honom. Han är precis samma riktning. Han är död. Snyggt. Kom, kryp hitåt till trädet. Du hinner.